Välkommen tillbaka. Nu är det 1.2, definition, sats och bevis. Sidan 11 till 12, matematik M1C. Ja, jag har ju kopierat helt enkelt vad som finns i er bok, i din bok. Och definition är så här, att definiera ett matematiskt begrepp är ett sätt att tydligt tala om vad begreppet innebär. Så man behöver inte bevisa en definition. Okay. Så till exempel definition rak vinkel. En rak vinkel är 180 grader. Det är inget mer att vi kan bevisa. Och definition, om vi tar två linjer som korsar varandra och det finns två vinklar som U och V, de kallas vertikala vinklar. Det är inget mer att vi ska bevisa. Vi kan bara definiera. Men det finns också som vad vi kallar sats. Och den här satser är matematiska regler. De är ofta tydligt motiverade med matematiska resonemang eller bevis. Du går i spåret C-spåret. Så den här beviset och satser kommer vi då möta många gånger i C då. Satser kräver i allmänhet mer förståelse än definitioner. För vertikal vinklar gäller följande sats. Vertikal vinklar säger vi att de här U och V är vertikal vinklar, men satsen säger att U är lika med V, de är lika. Hur bevisar vi det? Så skriver man bevis. Så. Påstående är ju U är lika med V. Så hur ska vi använda definitionen? Vi har ju haft definition innan att rak vinkel är lika med 180. Det är ju 180. Så om den här vinkeln är bara x, ser vi, så har vi x plus y är lika med 180 grader. Och sen x plus v, det är också 180 grader. Rak vinkel. Okej? Så det betyder att de är lika. Så har vi x plus v är lika med, vi börjar med y, därför vi började med y, är lika med x plus v. Med ekvationen kan vi subtrahera båda. Med x så har vi y är lika med v. Då har vi bevisat redan. Vilket skulle bevisas. Så skriver de VSV där. VSV. Vilket skulle bevisas. Okej? Och du har bara två satser här som du kommer att bevisa, eller definiera eller bevisa. I sidan 12. Och det är 12.01 och 12.02 bara. Lycka till! Då är man inte svåra. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.